Tre snabba med elever om deras program på Campus Viktor Rydberg. Vilket program går du? Musikestet. Och vad är det bästa med att gå ditt program? Att det inte är så komplicerat. Det är bara att köra liksom musiken. Och varför tycker du andra ska söka estet, musik? För att det är roligt. Och på den här skolan så har vi väldigt bra musiklektioner, ska jag säga. Stort utbud på både att man lär sig notläsning och ensemble och körsång. Det är kul tycker jag.